52, vad är sannolikheten att få åtminstone en sexa om du kastar 10 tärningar? Okej, okay. Så sannolikheten att det är minst en sexa. Komplementhändelse då på den är, ja, utan sexa. Så är det bara. Så om vi har ju 1, 2, 3, 4, 5, 6 som vi kan välja. Om vi kallar 6 som är sexa då, kallar vi allt annat den har utan sexa. Allt annat jag kallar för A. Så om jag tar en 3D-gram så har jag allt annat och sen 6. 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 Allt annat. Jag ska bara göra till 3, tänkte jag. Så att ni ser allt annat och sen 6. Åtminstone, säger den, minst en sexa så har vi den här delen. Och då har vi även den här delen, ser ni där? Och även den här delen, 2 sexor. Och även den här, en sexa. Och här är en 2 sexor. En sexa. Och sen en sexa till. Och det fortsätter hela tiden den där. Och vad är sannolikheten att vi har en sexa? Här är en sjättedel. Allt annat är 5 sjättedelar. Men fortsätter den, fortsätter till 10, så kan vi skriva så här. Sannolikheten att det är minst en sexa. Jag har använt bara 3, men det kan vara till 10. Det ska vara en subtraherar med sannolikheten det är utan en sexa. Så har vi ett subtraherar med 5. Sjättedelar. Ser ni att det här 3 stycken här är 5 sjättedel, 5 sjättedel. Alltså exakt samma upphöjt till 3. Men upprepar vi den till 10, det ska vara upphöjt till 10. Så har vi 1 så det här med, jag räknar det direkt. Så man kan göra så här. 1 så det här med, parentes skriver man. 5 dividerar med 6 och sen parentesen så upphöjt till 10. Så får vi 83,834 eller ungefär 83,4%. Jag gör det fel där. 8384 ska det vara. 83838 ska det vara. Så. Nej, det är bättre.